Ja, 2011, första gången jag träffade Karin satt jag där nere. Då hade vi ett lunchsamtal. Mycket nervöst var jag att få träffa teaterns chef. Och höra lite grann, hur gör man teater då? Och vi fastnade i ett samtal där vi diskuterade barn och unga. Sen ringde telefonen ett år senare när jag bodde i Göteborg. Och Karin sa så här: du sa att du tyckte om att jobba med ungdomsteater. Har du lust att komma till Luleå? Ja, sa jag, det kan vi göra. Och sen började vi. 3 år, vad ska man sammanfatta de 3 åren med? När man jobbar med Karin, då blir det åka av, brukar jag säga ibland. Jag har fått äran att både starta igång Ung Scen Norr och jobba med den förprojekteringen. Nu är vi igång. Jag har också haft en liten snedkarriär som marknadschef och även som koreograf en väldigt kort period. Så det hinns med mycket på 3 år, kan man väl säga. Det har varit fantastiskt roligt. När vi började planera för att få igång Ung Scen Norr, första gången jag fick träffa vår nya chef på riktigt, tror jag att hon höll på att smälla av.